Vad är det som händer nu då? Vi skulle tanka bilen här och sen så säger han, hur mycket ska du ha? Full tank, så, bra, kör runt hörnet. Då står det en liten tankbil här som vi tankar på. Helt otroligt. Nu har vi det också. Nu är vi på fina Elias restaurang. Men lyssna, det är reggae. Alltså det här är sådana proper-ställningar. Sådana reggae-musik. Det är kul. Jättekul meny alltså. Ja, med avsmakningsmeny med Sibas, ceviche, beef tartare, men det är liksom så här speciella grejer verkligen. Vad har du fått för någonting då? Jag har fått någon Sibas i någon, jag såg någon sån här roll, men det är någon härlig kompott här. Och så var det ju två hembakta bröd här. Så rökt oliver. Rökta oliver, jag undrar om du tog upp bort... Rykt upp. Ja, precis. Och jag har ett jättecool råbiff här. Den ser ut som en liten pizza nästan. Det är ju en lammfrikassé med lettuce gazpacho med någonting. Jag kommer inte ihåg, peanuts skulle det finnas alltså. Också i. Jättespännande, verkligen. Vad heter du då? Ja, det här var deras grekisk gyro. Vad heter det mer? Raman. Raman, det, ja. Det är spaghetti under, det är en sån här... Kolla. Sen, nudlar. Nudlar förstås, ja. Förlåt. Och sen då gyros. Äta med pinnar. Ja, lite asiatisk inspirerad fast ändå grekisk. Då får du en blandning av Thailand och Grekland kanske. Jag är helt förvånad. Alltså det här är ju en chokladfondantsaktig sak som jag alltid väljer om det finns det. Som är på gjord i en grekisk sån här... Som grekisk kaffe, riktigt grekisk kaffe gjort i. Kaffekannan. Och sen så tycker man att det här skulle vara en espresso då, ser det ut som. Mm. Och det är kaffe i, men det är sås, så man ska hälla i den här. Så. Och sen är tahiniglass. Tahiniglass, väldigt spännande. Och vad har du för någonting? Ja, det är crème brûlée med lakris, salty caramel glass och sen är svamp. Ja, det var mushroom ice cream. Så. Mushroom ice cream? Ja. Smakar som någon sås till spaghetti, så någon carbonara om jag menar då, eller vad jag vet. Men det såg väldigt speciellt ut. Väldigt speciellt. Jättekul. Vilken rolig restaurang. Mm. Titta på den ansiktsuttrycken, man kan inte ta miste. Ah. Det verkar vara bra. Åh! Oh. Så bra.